Foto Petter Arvidsson, bildbildbiron fortbolll 19 mars 2018 klockan 9:29. Carlos Strandberg 21 missar EM-kvalmatcherna mot Turkiet och Cypern. Nu kommer förklaringen. Han ska bli pappa, säger Malmö FF sportchef Daniel Andersson till Expressen. Sverige krigar för en plats i U21 EM i Italien 2019. Kommande två veckor väntar kvalmatcher borta mot Turkiet 23 mars och Cypern 27. Då får Blågult klara sig utan Carlos Strandberg 21. Anfallstalangen, som har varit en av Malmö FFs bästa spelare hittills under året, har lämnat återbud till kvalmatcherna och på måndagsmorgonen kom förklaringen via MFFs Twitterkonto. Ersätts av Beimo Strandberg ska bli pappa för andra gången. Carlos är helt frisk och vi räknar att han är med i träning fullt ut så snart han känner sig redo, säger MFFs sportchef Daniel Andersson till Expressen. Strandberg ersätts av Djurgårdens Felix Beimo. Sverige ligger just nu tvåa i grupp 6 på 8 poäng, 6 poäng bakom Belgien med 2 matcher mindre spelade. Ladda ner Sportbladets egna app, du också klockan 00:20 gratis. Ladda ner Sportbladets app i iPhone.